Jag måste berätta en sak. Det här har legat djupt inom mig i princip hela veckan. Jag vet inte hur jag ska säga det här på bästa sätt. Men eftersom att du och jag ändå har fått det här bandet emellan oss så känner jag förtroende för dig. Bli inte sur nu. Lovar du? Okej, vad bra. Det jag ska berätta, det är att det är fredag idag. Och nu gäller det för dig att ha en bra helg. För om du inte har en bra helg nu, då kommer jag komma över till dig personligen och göra så att du får en bra helg. Så nu tar du hand om dig själv. Om du jobbar, så jobba lagom. Om du är ledig, så var ledig fullt ut. För annars så vet du aldrig vem som kommer genom skorstenen.